till vigsel mellan er, Oskar och Cecilia. Vi är här för att be om Guds välsignelse och för att dela er glädje. Och vi ska sjunga Den blomstertid nu kommer i psalmen som finns på bladet. Den finner inte glädje i orätten, men gläds med sanningen.
allt bär den, allt tror den, allt hoppas den, allt uthärdar den. Nu består tro, hopp och kärlek, dessa tre, och största av dem är kärleken. Så det ska ju vara som något slags grund nu, så ni har hört lite grann vad det handlar om, den här lyfta sig. Så jag får be församlingen nu att ställa er upp. Ni är liksom vittnen som församling här. Så ni har hört det här om att man ska älska varandra och överträffa varandra och sådär. Och att det är ett ansvar. Därför, vem ska jag fråga först? Jag frågar dig först. Inför Gud och denna församlings närvaro frågar jag dig, Oskar Arvid Tropp, vill du ta Cecilia Karin Jonsson till din maka och älska henne i död och lust? Ja! Det hörde vi. Då frågar jag dig, inför Gud och denna församling, frågar jag dig, Cecilia Karin Jonsson, vill du ta Oskar Arvid Tropp till din maka och älska honom i död och lust? Ja. Det hörde vi. Då kan vi gå vidare. Då kan jag hämta blombuketterna här. Och så behöver jag ring eller lura. Det beror på hur ni har planerat det. Så där. Då ber jag över de här ringarna. Livets Gud, välsigna Cecilia och Oskar i deras äktenskap. Låt dessa ringar för dem vara tecknet på deras löften om ömsesidig kärlek och trohet. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Låt nu denna församling höra era löften. Cecilia Karin Olsson, jag vill älska dig, dela glädje och sorg med dig och vara dig trogen tills döden skiljer oss åt. Och som en tecken på våran kärlek vill jag ge dig denna ring. Oskar Arvid Tropp, jag vill älska dig, dela glädje och sorg med dig och vara dig trogen tills döden skiljer oss åt. Och som ett tecken på vår kärlek så vill jag ge dig denna ring. Each other then, but it's all right.
Vi tackar dig för denna dag, för dess glädje och förhoppningar. Vi ber för Cecilia och Oskar och deras äktenskap. Tack för den kärlek de har funnit hos varandra och för det liv de har tillsammans. Tack för det stöd de får ge och ta emot. Hjälp dem att förlåta varandra och låt dem dag för dag ta emot glädje och kraft ur din hand. I Jesu namn. Amen. Och vi ska tillsammans be Herrens bön. Så ber vi den bön som Jesus har lärt oss att be. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Det där när man gifter sig, det är ju att man visar öppet att man frivilligt lever tillsammans. Det är det där att man ska få fråga, vill ni det här? Så får man svara, ja, jag vill det här. Det är ingen som har tvingat mig hit till kyrkan idag. Och nu har det liksom den här personen bredvid er som i alla olika livets frågor får vara liksom den här transparenta, öppna, verkligen vända er till den. Vi står ju bredvid den som har sagt ja. Den som har liksom gett det här löftet nu, det är den människan. Hon där och han där. Nu är det ni två och så har ni de här nya titlarna. Fru, min fru, min man. Men jag tror också att det blir så här, min svägerska, eller hur blir det? Min svåger, eller sådana titlar också som ni får. Och någon annan här i rummet också som får sån där min ingifta kusins svägerska. Och det kan ni ju prata om sen, om vilka, hur det har förändrat sig. Och jag hoppas att ni också kanske, ni har ju gått hit att ni vill det, men också känna att de här vännerna vill er allt gott. Tärna, bästmän. Som omsorg om er. Johan och Alvin som sjöng och de som ordnat med sånt som kanske är överraskningar som jag inte säger nu då. Kan inte säga allt. De har ordnat liksom och delat ut saker till er. Att, jag hoppas ni känner den här vänliga. Ni är ju inte själva. Ni har faktiskt också en gäng. Pigga rådgivare kanske, eller man kan vända sig till olika, och så får ni ha ett hem dit man kan också vända sig, en sån här grundbult i samhället som är hemmet, som ni får liksom bygga vidare på ert hem, som kan vara välkomnande, öppet och kärleksfullt. Och nu ska jag säga välsignelseorden till er, men det är också till hela församlingen som de är till för. Så ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giv er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Och så får ni ett vigselbevis här. Och se hur det ser ut. Så här ser det ut. Det är som en ikon på
på Jesus. Och det här vigselbeviset, det står ju vigselbevis på det. Det har ingen som helst juridisk effekt. Man kan inte gå och visa upp det och säga, nu har jag gift mig med den och den. Utan jag skickar ju in till Skatteverket att ni är gifta. Och så kommer det den vägen. Men vi kan ju ha det att gifta med i alla fall. Och så ska vi... Man kan ha det dekorativt hemma. Men vi ska sjunga. En vän i grönskas rika dräkt. Två verser. Yeah.
Och det regnar inte. Oj, oj, oj. Tack så mycket. Är det nu man ställer upp sig och så här bara, vi har aldrig gjort det här förut. Vi vet inte hur man gör. Ja. Who wanna give it first? Bra jobbat! Tack ska du ha! Tack ska du ha! Du fick komma! Ja, du gjorde det. Men det är du, Felix! Jag grös på dig lite. Men nästan en annan gott där.